Ja, då var det dags. Veckans övning. En lite krångligare övning kan nog tänkas vara för en hel del. Wallwalks. Det vill säga vi ska upp i en armhävn eller i en handstående position. Visa övningen först. Armhävningsställning. Och här brukar man faktiskt börja med en armhävning. Sätter upp fötterna, klättrar upp. Går hela vägen in som man bröstet emot. Klättrar. Tillbaka. Vanliga fel. Det är ju att man svankar för mycket. Det vill säga att man inte spänner till magen. Utan när man väl börjar klättra upp så är det ut med huvudet och man svankar och så härifrån så försöker man trycka sig in för att slippa gå. Och då gör man sig lite björntjänst. Man får ju träna hela vägen ut. Man jobbar inte i bästa vinklarna och risken för skador ökar. Så försök att ha den här neutrala svanken. Spänna kroppen. Ta små steg. Behöver inte ta stora steg. Är man väldigt trött och känner att så kan man faktiskt fuska lite grann. Att härifrån så börja gå lite grann in så. Sätt upp fötterna. Och så klättrar ni in sista biten. Och här behöver man ju inte gå hela vägen in. Det är bättre att stanna där än att komma ut i den positionen. Och inte fram med huvudet utan relativt neutral, kanske sneglar ner på sina händer. Och för en del så är det här omöjligt från början. Jag tror att de flesta kan lära sig efter tillräckligt mycket träning. Men vad man kan göra för att komma dit. Först och främst, bara börja gå lite grann. För att stärka axlarna. Men nu är det inte bara armhävningsposition vi ska gå utan vi ska ju upp med fötterna lite grann. Nu kan vi ta upp fötterna lite grann här. Och så pikerar vi. Och så går vi in. Där. Och går tillbaka. Vill man ha ännu jobbigare, släpp ena foten. Och här kanske det är rörligheten baksida lår som begränsar lite grann. Sen kan man ju använda slingor för att göra det ännu lite krångligare. Två slingor blir lite enklare. Men för att jag ska kunna gå åt det här hållet och visa med kameran så kör jag med en fot i. Ju längre ner man har den desto längre måste man gå för att komma bakåt. Så jag har den hyfsat högt upp. Spänner till magen. Och klättrar bakåt. Slingorna kan man också använda. För att bara träna sitt handstånd lite grann. Man står här, upp med ena foten, spänner magen. Upp och ner. Upp och ner. Ju längre bak man är, desto jobbigare. Se till bara att inte där framme, utan försök trycka ut axlarna så att ni har så rak linje som möjligt. Så att det inte är där ni ställer er, utan var i den positionen. Åh, bra. Ja, lite småjobbig. Och det kan ju enda som jag känner är att det kan vara begränsande för en del är ju sina handleder. Annars är det bara man lägger det på sin nivå och jobbar. Det går ju att använda sådana här armhävningshandtag när man går här. Jag skulle kanske inte rekommendera när man går hela vägen upp. Det kan ju halka och lite sånt där. Men de är inte så dumma att jobba med om man bara vill vara den första biten med bänken. Bra! Hem och öva!
Och så får ni en ny övning nästa vecka. Ha det gott!